Det har snart gått 13 år sedan Emily Örstig valde att avsluta skidkarriären. Hon gjorde det bara 28 år gammal och efter ett par av sina mest framgångsrika år. Örstigs största merit var när hon vann VM-guld i sprint i Oberstdorf 2005. Men redan året efter valde hon att lägga av. Jag har aldrig ångrat att jag slutade och saknar inte att tävla, men jag tycker att det är väldigt roligt när säsongen drar igång. Jag följer de svenska åkarna med stort intresse och tycker framförallt att det är kul när det dyker upp nya unga åkare som imponerar, säger Emily Örstig. Han kan inte prata. I våras fick Emily Örstig och hennes make Daniel sitt tredje barn, en dotter. Sedan tidigare har paret en dotter och en son, Emily Örstig, som just nu är föräldraledig. Storm trivs med familjelivet, men väljer nu också att berätta om oron för sin treårige son. Vår son har dessvärre en svårighet. Han kan inte prata bara ett fåtal ord. Vi har svårt att förstå honom och jag tror att han ofta har svårt att förstå oss, säger Emily Örstig, som också har valt att öppet berätta om situationen. Emily och Daniel Örstigs son har genomgått utredningar och för ett litet tag sedan diagnostiserades han med autism. Vi har många härliga dagar i vår familj, samtidigt varvas de bra dagarna med ledsna och oroliga, så jag undrar hur allt kommer att bli för vår lilla pojke. Kommer han i framtiden lära sig att kommunicera? Kommer vi att förstå varandra? Kommer han att få vänner som alla andra? Emily Örstig berättar vidare om situationen, delar av hans beteende och det faktum att han har väldigt svårt att kommunicera tyder på autism. Så när han sedan diagnostiserades med autism kändes det inte som något nytt för oss. Samtidigt som det var tufft att få det på papper känns det som att vi nu kan ta ett avstamp framåt, känns skrämmande. Emily Örstig är öppen med att det har varit en tuff och känslosam tid. Ibland känns allt väldigt skrämmande och då blir jag lite rädd och ledsen. Ibland dyker även tankar upp som, har jag gjort något fel, men det fungerar visst inte så. Jag bär på oroliga tankar varje dag, även om de flesta av dagens stunder är fyllda med värme för att vi har en så härlig son. Emily Örstig säger att hon först tvivlade på att öppet berätta om sonens situation, men att hon till slut kände att hon ville dela med sig. Jag kan tycka att det blir en skev bild om man bara delar med sig av det som är bra och lätt i livet. När man är en offentlig person tycker jag att man på något vis har ett ansvar att ge en helhetsbild. Det här är en stor del av vårt liv också, säger Emily Örstig och fortsätter. En annan del i det är att jag vet att vi inte är ensamma om det här, eller att ha något som är tungt inom familjen. Och kan jag på något litet sätt hjälpa andra genom att berätta om vår situation, så känns det väldigt bra. Jag kan själv känna att jag kan finna tröst i att höra om andra familjer i liknande situationer, att veta att man inte är ensam om att ha det så. Här, många vet lite. Emily Örstig säger att hon vill försöka dra nytta av hon är ett känt namn och på så sätt sprida kunskap om autism. Det är många som vet väldigt lite. Jag visste själv inte mycket om autism och sådana här utredningar som gjorts på vår son. Därför känns det fint om jag kan vara med och sprida information. Fakt att det här är autism. Autism är en funktionsnedsättning med symptom som ofta upptäcks redan under småbarnsåren. Det är vanligt att barn med autism har svårt att reagera på tilltal eller uppmuntran från sin omgivning. Med tidigt stöd och anpassat lärande kan personer med autism ofta leva ett självständigt liv. Vårdguiden visar mer, visar mindre.